God morgon allihopa, då är vi ute igen. Och jag tänkte att i förra filmen jag filmade så filmade jag mina tre av vårbeten som jag gillar fiskarna. Så jag tänker idag ska vi testa de betena. Jag är i skärgården idag och jag tänker köra från iCrossen. Paddla lite tyst och grunt. Fiske blir det väldigt mycket idag, så att tänk att ni får hänga med. Hoppas vi får någon fisk. Let's fish! Så där är vi ute då. Hittar lite folk som står från land här och fiskar. Och de har ju redan fått gädda här. Så att får se om jag är lika bra eller om jag är sämst helt enkelt. De fiskar efter abborre och har fått lite grann. Så att vi tänker att vi kör igång nu. Ja, där satt första. På Buster York Shallow. En liten snipe. Sådär, första för dagen då. En liten pike. På en Buster Hot Pike i Shallow. Och som sagt, ett av mina favoritbeten nu på våren. Då fiskar otroligt sakta. Och är lättfiskat. Så att funkar helt enkelt. Nu tar vi en till tycker jag. Och som sagt, jag fiskar från iCross 16-10. Sjukt smidigt när du fiskar sån här. Dels här inne, man kan stå från land som de gör, men det kommer inte in med en stor båt, här gör man inte. Och då kan det oftast vara ofiskat. Och det kan vara riktigt hett ibland. På ställen där folk inte fiskar så mycket, eller där fisketrycket är lågt. Oftast kan det vara det som är problemet på många ställen, att fisketrycket är alldeles för högt. Att det är därför man inte får så mycket fisk jämt. Självklart vill man fiska där det finns mycket fisk, men är det också ett högt fisketryck så kan det vara svårt liksom. Det är kött nummer två på Buster. Och jag åker rakt in i vassen. Härligt. Han kom precis vid iCrossen. Hugg framför fötterna på mig så att säga. Ska vi se om jag kan kroka av den lilla rackan. Tången är redo. Så vi akt så att han inte hoppar rakt in i iCrossen med krokarna. Ska vi se. Sådär hörni, getsnipan nummer två. Roligt med lite fisk i alla fall. Får simma hem. Hejdå. Fiskar Buster York så här på våren och jag fiskar på ställen där jag vet att det finns mycket fisk. Kanske inte de största fiskarna, utan man kanske mer går efter mängdfiske. Då brukar jag fiska Bustern ganska aggressivt. Det är då man kan få de lite mindre fiskarna att hugga. Brukar jag känna att går jag efter stor fisk med Buster York, när man kanske fiskar på andra ställen än jag gör nu, då gör jag otroligt mycket vevstopp. Men det kan vara hett nu också. Men jag har känt ofta att om du vevar hem den lite aggressivare. Ja, där kom den också. Så brukar gäddorna komma. De i mängd. Och där fick vi svara på tal direkt att aggressivt fiskat så kommer de. Och där kom han, en till liten, men som sagt, mitt första spinpass. Han drog. Mitt första riktiga spinpass i år. Så det är roligt med lite fisk. Nu tar vi en till. Nästa. Återigen samma bete. Det här är nog den största idag skulle jag. Han lossnar såklart.
attans rabarber, men det var min största idag. Var det. Men sånt är livet. På igen. Vi går över till grabbarna här borta och ser, de lyckades få lite abborre nu. Ska vi se om de kan lyckas dra någon fisk på film. Så vi får se en abborre också. Det kan väl vara roligt. Om det här är en abborre är den fruktansvärt stor. Ja, den rör sig. Ja, den rör sig inte ett skit. Det måste vara en gädda. Jävla skit. Jag ska... Ja, det är en gädda. Måste det. Ja, det är det. Där kom en liten pike. Roligt. En liten pike. På Buster Jörk igen. In i galen. Ska vi se om vi kan kroka av lite lätt. Åh, jävlar vilket hugg! Störst idag tror jag. Där kommer nog sista för dagen, hörni. Och fisk nummer 10. Han lossnade där. Så där, hörni. Då är det dag nummer 2. Och idag ska vi fokusera på abborre. Vi lyckades ju dra 10 gäddor igår. Och tappade väl lika många. Men grabbarna fick ju några riktigt fina abborrar. Som ni har sett på bilderna. Så jag hoppas att vi kan dra några idag också. Tyvärr är vädret mycket, mycket sämre. Igår var det 15 grader och strålande sol. Idag är det 4 grader och molnigt och blåser mer. Men jag tänker att vi testar. Och lyckas vi inte så lyckas vi inte. Men jag hoppas vi kan lura upp någon liten abborre i alla fall. Så häng med, vet jag. Det här är ju en iCross 1610. Och nytt med den här modellen är att den här stolen är lite nya fästen på. Här under till finns det 2 spännband som går tvärs över så här. Så man då ska sätta ner stolen. Då står det attach chair här. Kör man igenom det här snöret. Genom här. Se till så att det inte korvar sig som det gör nu. Så. Se vart stolen, man vill ha stolen. Sen spänner man den här igenom. Och tänk på att inte spänna stolen för hårt, för att det gör inget att den är lite lös. För att skulle det bli ojämvikt på iCrossen när det paddlar, så skulle du lätt kunna, vad säger man? Ja, men justera vikten med din rumpa liksom. Att du kan putta stolen lite åt sidled. Nu ska vi se om jag kan göra det här med en hand också. Ja.
ser så här. Hoppas ni ser. Spänner åt den. Och börjar så där. Och så gör vi exakt likadant på andra sidan. Så där, jag börjar med en piglet shad med en BFT offsetkrok. Det är sjukt mycket gräs här och väldigt grunt. Så det är mitt start idag. Det är en riktigt fin abborre faktiskt. Så där hörni, första abborren. Sjukt roligt. Väl gjord. Och ja, tog inte många kast. Ska vi simma hem? Den där var en bättre fisk tror jag. Jädrar vilket hugg det här var. Han kändes bra faktiskt. Så där. Satt fisk nummer två. Det här var lite mindre. Men roligt. Hej då. Nummer fyra. Får simma hem. Har missat otroligt många nu, men där hugg han äntligen på och fastnade. Jag kör ju som sagt en offsetkrok. Kan bero på det också, att de är lite kinkiga, att de inte tar ordentligt. Brukar inte ha så göra stor skillnad egentligen, tycker jag inte. Men köper det i alla fall. Får vi se om vi kan, om den huggperiod att de börjar ta lite hårdare nu. Jag har en gädda på kroken. Yes, en gäddish. Vill du ha min aborig? Svar ja. Han har sprattat. När som helst. Dyngsurt överallt. Gädda nummer tre och fyra abborrar. Snart lika många gäddor som abborrar. Och det är abborren jag är ute efter. Äntligen klev den på. Abborr nummer fem. Tack. Den behövde jag. Kontrollvägden var lite satt. Snabbt för att se vad den vägde. Oj. 620 gram vägde den. Så det är en fin fisk. Och den första jag fick vägde nog runt 900 där. Så jag hoppas jag kan lyckas dra en till finare. Men skönt att du äntligen spräckte den förbannelsen jag haft
över mig ett tag nu. Så där hörni, då var det slut. Dag 1 och dag 2. Igår 10 gäddor. Idag 5 gäddor och 5 abborrar. Tyvärr missade jag otroligt mycket abborrar. Så jag är lite missnöjd. Men skönt att få komma ut i alla fall. Och första abborrarna för året också. Så det är roligt. Har ni gillat den här sätt så tumma upp klippet. Glöm inte att prenumerera på YouTube-kanalen. Och spana in mössorna vet jag. Sitter ju snett här. Spana in mössorna vet jag. Finns på våran Instagram. Om ni skulle vara intresserade av en. Finns bara i begränsat antal upplagor. Och de finns i svart och blått. Så tills vi ses igen. Skitfiske. Let's fish.